God dag. Vad gör du? Det var inte jag. Det var jag. Mm. Fast det var för att jag tappade den ju. Du vet väl om att titta typ 200 år för naturen att bryta ner det, va? Du har ju inte släktat med skräp här. Nej. Nej, nej. Är du säker på det? Nej. Nej, nej, för att det kan ju vara att jag tappat någonting. Ja. Mm. Då kollar vi. Vi kollar det. Mm. Det är inte tillåtet att slänga skräp i naturen. När du vistas i skog och mark är det viktigt att du lämnar platsen så som du fann den. Den också. Missa inte den. Ja, fast den här är ju pytteliten den. Ja, men det spelar ingen roll. Nej. Nej, för det, men det är bara den är så liten. Det är lätt att man tappar den. För den är så liten den.